father. What the fuck? That's what it was. Nej, jag tror inte. Vad är det? Är det så ska gå? That was not planned. Var det den sista meningen? Jag vill näppe tro det. Vad fan, vi kommer bara flygande grejer. Ja, jag tror inte jag ska gå bort på. Kan jeg få låne brillene litt, så skal jeg få gå bort og se. Nei, det der kjennes ut som det er. Ok, ja. Wow!